Ja, det är fin utsikt här uppe. Och jag börjar med att pröva att sätta upp fläkten till värmepumpen där nere. Den snurrade, men det gav bara lite el så att likriktaren kunde lysa. Inget mer. Så nu har jag prövat att sätta den här uppe på taket, på stolpen för parabolantenn. Och den snurrar ju som tusan. Men det absolut mesta jag har kommit upp i, och då blåste det jättemycket, var 5 watt. Det kan ju delvis bero på vinkeln. En intressant grej var att den snurrar väldigt bra när det regnar. Beroende på att regnet kommer här. Så nu har jag beställt, ja det går ju inte 5 watt. Så nu har jag beställt ett riktigt vindkraftverk som ska kunna ge 400. Som jag ska sätta här uppe. Så länge så satte jag upp den här cykellampan som ju lyser. Men det var mer som en påminnelse om att det finns ström här uppe. Solcellen som jag bara har satt fast i remmar producerar däremot väldigt bra. Så där får jag runt 20 watt nu här på eftermiddagarna. Så det är inte så dumt. Och så har jag den andra på det taket. Och stora anläggningen på garaget.